Så, känner hjärtligt välkomna till ett extra avsnitt av Forsa-podden. Blir avsnitt 282. Anledningen till att vi har ett extra avsnitt är att vi har en gäst. Sveriges hetaste racerförare säger vi på Forsa Motorsport just nu. Linus Lundqvist, välkommen. Ja, men stort tack. Kul att se er igen, grabbar. Tack detsamma får vi säga. Det har ju runnit lite vatten under broarna. Senast vi snackade med dig var i avsnitt 106. Då satt du i Tyresö. Jag vet inte, är det Tyresö du sitter nu också, eller? Inte i dagsläget. Nu är jag faktiskt i mitt nya hemland, tänkte jag säga. Men i Indianapolis, här i USA. Ja, hur bor du där? Hus, lägenhet, hotell? Hotell. Nej, lägenhet. Som sagt, jag kom hit 2020 och började tävla full tid. Och sen så hittade jag en lägenhet 2021, året därefter. Så samma ställe än idag. Ja, trivs bra i USA. Fortfarande. Ja, väldigt bra fortfarande. Det, som sagt, det tog ju lite tid att ställa om sig, för det är väldigt annorlunda att bo och leva här borta. Men som sagt, man hittar sina vänner och hittar sina rutiner, då funkar det rätt bra. Vad är största skillnaden förutom storleken på portionerna på mat, tänkte jag säga? Ja, jag skulle säga att det är bara alltså, kulturen och människorna här, hur de tänker och hur de jobbar och ja, hela den delen av det. Och jag skulle säga att de närmsta vännerna som jag har här är ju icke-amerikaner. Det är också oftast europeiska förare som är här typ på samma förutsättningar som jag är. Men som sagt, det har ju varit kul på många sidor. Självklart sportsliga, men även bara generellt att flytta hit liksom som ja, var 2021 liksom, när jag kom hit första gången. Så det var rätt häftigt att få vara med om. Hur är Indianapolis som stat? Liksom? Vad finns det att göra där förutom att köra racerbil och så? Är det en häftig stad att bo i? Det är kanske inte den mest livliga delstaten att bo i. Det ska jag inte ljuga om. Utan det är ju väldigt mycket racing. Och jag menar, kanske 80% av alla IndyCar-team är ju baserade just här. Och det är ju anledningen varför jag valde att bosätta mig just här. Men samtidigt så, jag bor lite norr om Indianapolis i Carmel. Och det är rätt trevligt faktiskt. Påminner mig lite om Europa. Mycket rondeller, vilket man vanligtvis inte ser här borta. Och sen, ja, både Felix och Marcus är ju inom 5-10 minuter liksom där jag bor. Så det är många förare här runt omkring. Blev han kvar där när han köpte hus, Marcus, i Carmel, eller? Ja, exakt. Han flyttade bara en bit bort. Jag tror att det är typ 10-15 minuter härifrån. Ja, här skönt att ha dem runt det. Men du, det har vunnit, eller runnit lite vatten under broarna, som man säger, sedan avsnitt 106. Då satt du här och hade vunnit, vad hette den klassen? 2000-någonting. Nej, vad hette den innan Indy Light? Det ska jag vara, ja, det var ju den här FR Americas. Just den amerikanska Formel 3-serien. Så var det, ja. Precis. Och du hade vunnit den och leta styrning eller skulle upp i Indy Light. Men bara kort, vi har ju följt dig och dina vedermödor. Det var ju två säsonger i Indy Light. En bra första och en ännu bättre andra. Sen var det ju det här att man var ju garanterad en körning om man vann det mästerskapet, men du hamnar ju i någon paradoxal konstig dimension där. Vad hände egentligen? Kan du kort, eller du kanske inte vill dra det, men är nyfiken. Jag går tillbaka till mardrömsdagarna. Ja. Återuppleva de här. Nej, men som sagt, förra året var en underbar säsong på många sätt och vis, och vi lyckades ju vinna mästerskapet. Och som du sa, så de senaste 15-20 åren så har ju det alltid varit att vinnaren av Indy Lights får lite, vad var det, 1,2-1,3 miljoner dollar i scholarship. Det var garanterad 3 IndyCar-starter, varav ett är Indy 500, och det är det de pengarna liksom ska gå till. Och det var det egentligen som jag blev sagt, eller tillsagd liksom i början av året, att det är det som fortfarande gäller. Men sen i och med att IndyCar tog över ägarskapet, eller tillbaka ägarskapet av mästerskapet, så ändrades lite saker och ting som kanske inte riktigt kommunicerades på bästa sätt. Och det här fick jag egentligen då reda på efter vi hade vunnit mästerskapet och på banketten där priserna liksom delades ut. Och det här var ju i mitt i slutet på september förra året. Och då gick det då från de här 1,2-1,3 miljoner dollarna till en halv miljon dollar i scholarship. Så det var en ganska rejäl förändring, och att du inte var garanterad till några starter.
Så det ändrade ju två saker. Ett så var det mycket pengar som försvann, men också två, alla de team som jag hade pratat om att försöka hitta någonting var jag tvungen att gå tillbaka och säga att de här pengarna som vi trodde att det var, det var inte riktigt det längre. Utan nu tappade vi ju typ 60-70% av det. Och sen i tredje led också, det var ju att jag hade ju sponsorer och investerare som la pengar i mig för att jag skulle kunna köra förra året. Och lite drömmen som vi sålde dem var ju att vinner vi mästerskapet då kommer vi liksom köra Indycar. Det är liksom typ klappat och klart, åtminstone tre race. Sen var vi tvungna också i det ledet att säga att ni vet det här som vi hoppades på skulle hända. Ja, nu vann vi, men det kommer ändå inte hända. Så som sagt, det blev fel på i många ledar. Men som sagt, vi kämpade oss ju tillbaka till en ganska bra position. Alltså den banketten kan ju inte varit den roligaste middagen i historien. Herregud! Ja, nej, och det var lite absurt nästan, för det var ju en av de bästa stunderna i mitt liv att gå och vinna Indy Lights-mästerskapet med allting vad det innebär, till sen då att förstå vad det faktiskt innebar, att som sagt vi hade tappat en massa pengar och det vi trodde inte riktigt skulle hända. Så det var liksom ganska stora kontraster där jag fortfarande liksom var extremt glad och stolt och jag hade ju hela teamet med mig, mina föräldrar var där och vi liksom firade vinsten. Men sen som sagt så saknades någonting stort, för jag visste också vad det här innebar liksom för min framtid. Så som sagt, det var ett par tuffa. Först banketten var ju tuff, men sen de där månaderna efter, speciellt när man såg andra förare från samma mästerskap blev signade till team och ska köra. Och det är också så här, jag har varit inne i den här branschen ganska länge. Jag vet, vi alla vet hur det funkar. Att pengar är ju såklart en viktig del, och jag menar, team är ju ett företag i slutet av dagen. Jag menar, de måste få pengar att gå runt. Men såklart att det gjorde ont att se liksom andra signade platser som jag hade hoppats på att få. Ja, vi kan ju säga det som fans att vi var ju bedrövade över det där. Så såg vi sopor som du har setat på händerna och kört ifrån, liksom ta den ena efter den andra styrningen. Och det är jäkligt tråkigt som fans också. Det som du säger, det är ju så den här branschen funkar tyvärr. Vem var det som kom med nyheten på banketten? Det är jag lite nyfiken på. Det var, jag tror att han är president över Indycar, Jay Fry heter han. Vi hade en konversation om det. Och som sagt, alltså, han har varit väldigt, väldigt bra mot mig och mot oss och liksom försökt hitta saker och ting och hjälpa med tester och allt möjligt. Och det här var ju egentligen, jag tror att så här, för tidigare har det varit att Indycar har gått in med de här 500 000 dollarna och sen har Dan Anderson och Anderson Promotion som driver alla de här underserierna som har drivit Indy Lights fram till att Indycar tog över. De har med hjälp av deras sponsorer lagt till ytterligare 600-700 000 dollar i Indy Lights-scholarshipet. Men nu när Indycar tog över styrde liksom hela serien, då försvann den delen. Så Indycar puttade bara in det de alltid har puttat in utan att liksom täcka den här mellanskillnaden. Så jag tror att det var liksom det som blev fel. Men är det bra på sikt, tycker du, att Indycar äger även den feeder-serien, eller är det dåligt? Nej, jag tror att det är bra för att själva integrationen, till exempel typ bara senaste 2 åren typ på medialt så har ju det höjt klassen rejält, vilket har varit bra. Och de försöker ju liksom mer och mer, vad ska jag säga, dra för att få initiativ från Indycar-team att bli involverade i Indy Lights eller Indy Next-serien då. Och det tror jag är bra, det är det som behövs. Men sen i slutändan, jag menar, det kommer komma ner egentligen till pengar och vad man kan erbjuda liksom mästaren för att kunna ta steget vidare. Det var ju också en nästan absurd grej, för de sa ju till mig då att det var 500 000 dollar och sen bokstavligen 2-3 månader senare i januari, då blir det officiellt att för i år får mästaren 850 000 dollar och 3 garanterade starter. Så då ringde jag Jay Fry och sa, okej, men det ni annonserade nu, kan ni inte liksom ge mig det? I alla fall för att matcha så ni får lite kontinuitet i det här. Och han sa, nej, nej, det går liksom inte. Så det kändes att det året som vi vann var verkligen
ja, det lägsta som man kunde få. Det sämsta så, året att vinna rent prismässigt. Nej, men gud vad hemskt. Alltså det, ja, om men man det finns inte, ett dåligt år att vinna ett mästerskap, då var det tydligen det. Men det går ju inte att gräva ner sig för det heller. Liksom. Och du är ju inte den som gräver en grop och hoppar i den hur som helst. Utan du har ju, Marshall Pruitt har ju du pratat med en del, och han har ju sagt det så här, the hardest working man in the industry. har han ju sagt mer än en gång, kan man väl säga. Mm. Men han är ju en cool snubbe. Och du har ju, det tog ingen tid innan du började liksom jobba hårt. Alltså verkligen, nej. Man tar sig kragen och kör. Ja, nej, men verkligen. Och jag kände ju så här att, ja okej, okay, det var den här handen liksom blev delad. Det förändrar egentligen jobbet i sig. Jag menar, du jobbar ju fortfarande så hårt du kan med de förutsättningar du har. Både var de här förutsättningarna jag hade. Och samtidigt, jag menar, absolut, det var ju en dålig situation att vi missade en hel del pengar som kanske hade gjort en skillnad. Men å andra sidan, vi satt ändå med en halv miljon dollar och en förare som har vunnit ett mästerskap. Jag menar, jag tyckte ju att det här, jag kan i alla fall föra ett argument med team om varför de liksom borde signa mig. Och sen kände jag också att alla i industrin, speciellt när jag pratade med IndyCar-teamen, alla visste ju att jag var en duktig chaufför och som förtjänade liksom en plats. Men som sagt, business-sidan av den här branschen måste också gå ihop, och jag förstår det också. Så jag försökte liksom allting jag bara kunde, som sagt, och tjatade ju till mig möjligheter, och jag var ju på alla IndyCar race förra året förutom två, med hjälm och overall redo ifall någonting skulle hända. Och som sagt, fick jag ändå göra ett par tester, testade ju där på Texas med Ray Hall, och testade sen senare med Carpenter, och sådana grejer också tror jag höll mig, för det var också viktigt för mig att jag fortfarande var på radarn för teamen. För det är lätt att om du bara sitter hemma och inte gör någonting, då glöms du bort. Ja. Det är som sagt, det var viktigt för mig att hålla mig ändå framme på något sätt. Jag tänkte, det kanske är hemligt, men har du bytt management, eller vad har du bakom dig som hjälper dig just nu och i den här tiden som var? Ja, nej, jag började jobba med ett managementbolag typ halvvägs genom förra året, måste det ha varit. Så ganska exakt ett år, ja, lite mer än ett år sedan, så började vi jobba tillsammans med ett managementbolag som heter Sports Management Network, som bland annat jobbar med Scott McLaughlin, Cal Kirkwood och ett par andra i NASCAR-industrin bland annat. De var väldigt bra, väldigt duktiga, så vi började jobba tillsammans. Det de är extremt duktiga på, det är när man väl sätter sig ner och börjar förhandla med team. Men de är inte riktigt de som ringer upp och gör cold calls och letar styrningar åt dig. Utan det jobbet får du väldigt mycket göra själv. Och sen gillar jag också att ha en personlig relation till teamen och teamcheferna. För i slutändan av dagen så är det du och jag som ska liksom sitta ner och besluta om vill vi liksom jobba tillsammans eller inte. Så som sagt, mycket av det jobbet fick man göra liksom själv och börja. Men du, alltså nyfiken fråga, hur fasen låter ett sånt samtal när du ringer upp ett IndyCar-team? Alltså, vad... Ja, det, så här, du styr ju lite efter vem du pratar med. Till exempel, mina samtal med Ed Carpenter och Mike Hull på Ganassi, de var lite annorlunda. Ja. Men alla grundar ju sig egentligen att... Först så man värmer upp och pratar hur läget, och sen så kommer jag egentligen ner så här: du vet mycket väl vad jag vill göra och jag vill köra på dig, och frågar hur kan vi göra det möjligt. Och sen så de kommer oftast med problem, och då försöker jag komma med lösningar om hur vi kan lösa de där problemen. Så det är mycket så, och sen även som sagt, jag vill ju framföra kanske mitt värde till dem och vad det är de letar. Till exempel när Connor Daly lämnade Carpenter, då ringde jag upp Ed direkt och sa att jag vet att ni behöver de här Winner Circle Money, och det är jag som liksom kan hjälpa er med det. Så man försöker på alla sätt man bara kan att sälja in sig själv på bästa sätt. Ja. Det var aldrig, jag tänkte, målet var IndyCar hela tiden. Jag tänkte hur problematiskt blev det att kanske titta på andra serier. Tittar du, var du nära någon annan serie? Jag vet fan, ja, Patrik Knös, han gillar ju NASCAR som bara där. Nej, men det finns ju mycket annat att köra i USA. Hur resonerar du
kring att vara kall och inte binda upp dig på något och få en chans. Det måste varit svårt. Ja, det var svårt. För mitt mål var ju ändå IndyCar. Det var ju dit jag ville. NASCAR skulle jag säga. Det är ju ändå svårare för mig att ta mig in på. Men det hade inte varit så tråkigt om jag hade fått en möjlighet där. Men det enda logiska för mig annars, det var ju Formel E. Och gjorde ju test där tillsammans med Andretti. Och hade ändå två möjligheter att kanske titta på att göra det. Eller så var ju planen att kanske köra IMSA. Långloppsserien. Se till att hamna med team där, kanske LMP2 eller i LMDH. Och jag hade ju ett par konversationer och diskussioner med teamen där. Men jag ska inte ljuga, det var inte helt lätt att försöka byta sig in i den depån heller. Så när ingenting så här klockrent landade framför mig som jag kände att det här vill jag verkligen göra och det här kommer bli bra, då kände jag att då spenderar jag hellre ett år att försöka hitta någonting i IndyCar, kämpa som fan och sen så får vi se vart det landar. Ja, det är jävligt modigt att våga sitta still på händerna faktiskt. Det är jäkligt, jäkligt modigt. Jag måste bara fråga, Formula E, det är kul? Upplevelsen i sig är jättekul och häftig. För jag kan säga att nivån på ingenjörer och hur de jobbar är kanske 5 gånger så hög än IndyCar till exempel. Mm. För de har så mycket mer. Mycket mer teknik att kunna använda sig av. Men det tråkigaste har alltid varit att köra själva bilen. Vilket är roligt, för det brukar oftast vara den roligaste delen. Men det syns till och med på TV att det inte ser jätteroligt ut. Nej, och det, jag vet inte, det var så många aspekter i det som jag inte riktigt kände. För det är ofta så du kan inte riktigt pusha 100% hela tiden, för däcken är så extremt känsliga till yttemperatur. Så fort du liksom får lite wheelspin eller vad det nu kan vara, då tappar du allt grepp. Så du ligger liksom hela tiden precis under gränsen. Och det är en ganska stark kontrast med till exempel IndyCar, där du nästan hela tiden ligger över gränsen för att kunna vara snabb. Ja, nej, Formula E, det är vi som är största problemet här, det är att man aldrig vet när loppen går eller vart de sänds. De är otroliga på att hålla det där mästerskapet hemligt, och då har vi mycket medlemmar som kan kolla ungersk Formula Ford typ och hitta det någonstans, men Formula E hittar vi inte. När började märka att det öppnar sig, för det var ju lite avhopp som du nämnde, och så när började du känna att det kanske blir någonting den här säsongen i IndyCar? Jag hade ju diskussioner med lite olika team om att kanske göra inhopp i slutet av året. Och det här var ju kanske runt sommar, ja men runt typ mitt Carpenter-test där, någonstans i de svängarna. Så det var ju, juni tror jag, början på juni. Så där började det väl pratas lite om möjligheter. Men den här shank-möjligheten såg jag inte riktigt komma. Och det hände ju bara ett par dagar innan Nashville-racet, så fick jag ett samtal från Mike som ringde upp och sa att du är med i bilden om en förare som vi kanske vill stoppa in här. Så jag sålde ju mig själv som jag bättre än jag någonsin har gjort, tror jag, att försöka få den där sitsen, och sen så gjorde vi det till slut. Ja. Ja, det, ja, precis. Jag kände bara hela det du gick in på tidigare med pengar och allting. Är det en stor nackdel fortfarande att vara svensk? Eller har det blivit draghjälp med Felix och Marcus? Och vi har ju Stefan där också i USA. Hur känner du då? Skulle du vilja vara jänkare, eller är det okej att vara svensk? Nej, det är definitivt okej att vara svensk. Det är väl vissa... Jag vet inte, för mig har det egentligen inte påverkat, i alla fall vad jag vet om, att jag är svensk eller inte. Man har ju hört vissa stories, typ att vissa sponsorer vill ha en typ amerikansk förare. Men ingenting som har påverkat mig. Och jag menar, i slutet av dagen, där har teamen sponsorer och de liksom är finansierade, då tittar de på, okej, vad är möjligheterna för den här föraren att prestera bra? Det är egentligen, det är där det slutar. Och det är liksom där, det är det som är viktigt, om man är svensk eller spansk eller amerikaner. Nej, exakt, det spelar mindre roll. Men det öppnar sig där hos mig i Shank, precis som du säger. Men innan vi går in på det, du som kommer från Indy Lights, nu har du provkört lite. Vad är största utmaningen med att köra en IndyCar-bil jämfört med det du har kört tidigare? Behöver den köras på ett annat sätt? Vad behöver du tänka annorlunda? Det är jag lite nyfiken på.
Jag vet Felix, han berättade för oss när han var med i podden att den största skillnaden som alla tittare ska ha klart för sig, det är om vi värmer däcken som de gör i Formel 1, som Alonso gjorde i sin Renault, då snurrar vi. Ja, men det var en grej han sa. Så liksom, vad är största utmaningarna ser du när du... Ja, men de är ju extremt brutala att köra IndyCar-bilarna. Eftersom vi har ingen power steering och det är inga hjälpmedel på några sätt och vis. Och du måste verkligen alltså pusha 100% egentligen hela tiden för att vara snabb. Men det är också ganska likt Indy Lights-bilen. Och jag skulle säga i vissa aspekter är IndyCar-bilen nästan lättare att köra. För att den gör allting så mycket bättre. Nedväxlingar, den är mycket mer sofistikerad med stötdämpning och hela det paketet. Så på många sätt är den skönare att köra. Men det är fortfarande väldigt tufft för att du måste och för att nivån är så jäkla hög, så du har inte råd att tappa en halv tiondel. Jag menar, hur många gånger har vi inte sett till exempel i första eller andra omgången på kvalet där Joseph Newgarden blev utslagen med 300 delar eller vad fan det nu kan vara. Så det gör det ju extremt, extremt tufft. Men den svåraste delen för mig omställningsmässigt var ju att racen gick från att vara kanske 40 minuter långa till 2 timmar, 2,5 timmar långa. Du har depåstopp, du har tire saving och bränsleförbrukning som du måste hålla ögon på. Så hela den aspekten, depåstopp till exempel, jag har ju egentligen aldrig gjort det. Det kommer jag ihåg, det var en sån grej som Mike Shank, när han ringde mig och frågade, så sa han, det står mellan dig och en annan förare här som vi liksom kanske kommer sätta in. Och så pratade vi och han bara, du har liksom gjort det här depåstopp. Och jag bara, skitmånga depåstopp. Järfälla go-kart. Jag hade aldrig gjort så här ett live depåstopp i hela mitt liv. Så han bara, men du kan den. Jag bara, absolut, självklart, det är inget problem. Så jag gjorde allt jag bara kunde bara för att komma in liksom i, få en möjlighet. Men som sagt, så det var mycket av den delen som var det svåra för mig just i Nashville, att veta typ, okej, pushar vi nu eller ska jag spara bränsle eller vad jag nu ska göra. Alltså, jag måste fråga liksom om Nashville där. Hur mådde du i bilen där? Inte för att du kraschade så, men hur jäkla jobbigt var det inte? Du sa 40 minuter, liksom, och du 2 timmar. Det var inte vilket ställe som helst att börja köra 2 timmars race på. Det var rätt tufft. Ja, och sen så, jag hade ju inte kört någonting, sånt där. Jag hade gjort 2 tester under året, så jag hade inte kört ett race sedan september året innan, så jag var inte liksom i, vad vi kallar, race-form, där liksom kroppen oftast liksom blir van, så det var ett tufft race, men jag tror jag hade så mycket adrenalin, så det bara fortsatte liksom, det höll mig med över vattenytan. Men sen så hade vi lite andra problem också, för Nashville var ju, det är ett av de varmaste racen. Och då hade vi, min vattenflaska gick sönder på typ varv 10. Och sen så, vi har ju de här cool västarna på oss. Den sa de till mig att sluta använda halvvägs in. Och typ varv 8 så hade vi, så sa IndyCar att ni måste ha vad vi har, en sån här air scoop. Så att man får liksom lite kylning. Den flög av från min bil på varv typ 8. Så jag hade liksom egentligen inga sån här nedkylningsmetoder eller vatten. Så det gjorde att det var extra tufft. Men som sagt, jag hade så jäkla mycket adrenalin, så man tänkte inte så mycket på det under tiden. De sa det, jag såg det på NBCs sändning där, så de gick igenom faktiskt de här sakerna. Så tänk, den här killen, han har inte kört på ett år, han har inget vatten, han har ingen airscoop och sådär, och han ligger ändå liksom rätt bra till i racet. Kom igen, den här grabben är lite extra. De höjde det över skian alltså. Tjena. Ja, och lägg till, han fick bara halva vinstsumman när han vann Indy Lights. Nej, men jag tänkte tillbaka till bilen där, hur är karaktäristiken på den liksom när den är en understyrd bil i grund och botten, den är neutral och överstyrd, hur liksom är den som bil så? Basen i grund och botten så är den understyrd bil, en ganska tung bil, men sen så, jag menar, du kan ju få den med inställningar, så kan du ju få den att bli extremt överstyrd eller extremt understyrd, det blir helt beroende på hur du vill sätta upp bilen. Sen så är det ju också, ibland så är en bekväm bil vad som är ganska skönt att köra. Det behöver inte vara en snabb bil. Mm. Utan en snabb bil brukar oftast vara en som inte har så mycket understyrning i sig, utan en roterar väldigt väl.
Och det kan vara nästan lite obehagligt att köra ibland, att det liksom, den bara roterar hur lätt som helst. Men som sagt, just för one lap pace och i kval så är det en bra grej. Sen i race så vill oftast, som sagt, tuna ner den lite grann så att den är lite lättare att köra. Men hur vill du ha en bil då? Jag vet ju Marcus, han vill ha en stark bakände. Det är ju väldigt viktigt för honom. Och Verstappen vet vi vill ha en stark fram. Hur vill du ha din bil? När kör du snabbast? Ja, jag lutar mer åt Marcus hållet. Jag har alltid varit en förare som vill ha understyrning i bilen. Jag kan oftast få en bil att rotera, men jag måste liksom känna att jag har en bakarna som kan stötta mig i och det. Och det är i ingångarna som det är viktigt, eller att du känner bakarna? Ja. Ja, exakt. För det är oftast där skulle jag säga en av mina starkaste delar. Just i ingången till mitten av kurvorna. Det är där som jag är väldigt stark som förare generellt. Så jag måste ha en ganska stabil grund att kunna attackera de ingångarna. Ja. Och hur mycket variabler finns det på en Indycar-bil med att leka med? För vi ska inte snacka Formel 1, men det är mycket dämpare. Vad har ni mer att leka med för att få till den? Alltså allt, som sagt, det är ju inte Formel 1 och du har fri utveckling av det. Det vet vi ju mycket väl. Det är en enhetsklass. Så, men det är fortfarande så att det är ju dämparna som vi får utveckla själva. Resten är ju, har ju alla egentligen samma medel att leka med. Men det finns ju fortfarande tusentals olika inställningar som man kan göra. Mm. Och som sagt, det är ju en anledning till varför vi har toppteam och några som presterar bättre generellt under flera säsonger. Och det är just att de har en bättre fundamental plattform att gå från hela tiden. Självklart så har de ju speciellt ett väldigt bra så här damper program som de spenderar äckligt mycket pengar på varje år att utveckla en liten annorlunda damper som kanske är lite bättre. Men är det inte ditt nuvarande eller team nästa år är suveräna på just dämpa program, eller som de har varit bra på genom historiskt? Ganesi. Ja, absolut. Jag skulle säga att de är fan bra på alla plan. Mm. Men som sagt, dämparna har de ju varit vassa på. Det är där du har fri utveckling, så det är där oftast du kan göra ganska stor skillnad. Knös, du som gillar amerikansk racing mest av alla, är det samma sak i NASCAR och så också? Nej, där är de betydligt mer återhållsamma med utvecklingen på vad det gäller bil och sådana saker. Det är de faktiskt. Jag tror inte de har fri utveckling på dämparna på samma sätt som Indycar har. Där är ni friare. Ja. Men du, jag tänker inför den här helgen då, Nashville, hur liksom, bara jättekort, hur fasen, ja, jätteglad, det här hände fort som jag förstår det, bara några dagar innan. Hur är liksom mentalt, för jag fattar att du är jäkligt starkt mentalt, allt du har gått, hur tar du dig an den här helgen i ditt huvud? Det är jäkligt lätt att sväva iväg, eller hur? Och liksom vilja för mycket och som i alla sporter. Ja, det... Och det var, allting hände ju väldigt, väldigt fort. Jag tror att de ringde torsdagen, veckan innan, så var första samtalet. Och sen tror jag på lördagen eller söndagen så liksom fick jag ett beslut som sa att du kommer köra. Så fyra dagar innan liksom jag kommer sitta i bilen. Så det var ett ganska snabbt ta sig till Ohio där teamet är baserat. Spenderade 2 dagar där. Sen onsdagen här i Indianapolis, ytterligare förberedelser. Torsdag morgon simulator. Vilket var rätt häftigt, för de hade egentligen inte tid. Men torsdag morgon fanns det en liten öppning. Men då var de tvungna att boka ett privat flyg från mig från Indianapolis till Nashville. Så att jag skulle hinna till möten på torsdag eftermiddag då. Så det gjorde teamet. De bara, absolut, du och din ingenjör, ni sitter där och så kommer ett flyg vänta på er på flygplatsen. Så då åkte vi direkt och så privatjet till Nashville, möten och trackwalk. Och sen så fredag morgon så var det ju, eller fredag eftermiddag så var det ju första träningen. Så de här dagarna var ju extremt intensiva. Och det tror jag var ganska bra också, för då han jag inte riktigt känna efter hur kanske nervös och pressen som fanns. Samtidigt som, jag menar, jag är inte dum. Jag vet hur det här funkar. Det här är min möjlighet att visa vad jag går för. Och samtidigt så gör jag det bra, så vet jag att då har vi gjort oss själva en väldigt bra tjänst. Men samtidigt går jag in och gör ett dåligt jobb. Då vågar jag nästan säga att Indycar-hoppet hade nästan varit över. Så jag visste ju det här när jag gick in. Bara att jag inte försökte tänka på det så mycket.
Jag är så våldsamt imponerad av, men jag brukar prata om det. Jag har ju bakgrund i andra sporter, bollsporter och sånt, och liksom att få den här chansen eller komma upp i A-lag eller vad som helst, det är ju oftast på den liksom absoluta toppen, så är det oftast du får bara en chans liksom. Sen har du sen är vi ju blown it, och det krävs jäkligt mycket karaktär i vilken sport den är, och liksom greppa tag i den chansen. Men jag tänker, Meyer Shank Racing, var det ett bra team att börja i? Hur känner du så? Eller, ja, förstår du frågan? Jag trivdes kanon, det var jättebra. Det var ju också en sån grej att det är ju inte ett toppteam på så sätt, så förväntningarna var inte att du skulle gå in och vinna ditt första race, utan gå in och göra ett bra jobb med de möjligheterna du har. Och som sagt, det är bara att titta på vad de andra förarna har gjort under året. För att ge en liten uppskattning om vart nivån kanske ligger. Så det tror jag var väldigt bra. Och som sagt, de var lite ironiskt nog. Jag tror jag var fjärde föraren som de hade liksom haft i den där bilen under året. Så de var ganska väl förberedda liksom, om vad en ny förare behöver. Under årets gång. Så de hade en process för det. Ja, exakt, som sagt. Det var inte första föraren som de hade i den. Men det funkade jättebra. De gjorde ett bra jobb, och de har ju ett samarbete tillsammans med Andretti, deras Technical Alliance. Så det innebär ju att det är mer eller mindre en Andretti-bil. De får inte 100% i setupper och så vidare, men nästan till. Och Andretti var ju extremt starka just på stadsbanor, så jag visste att vi skulle ha en ganska bra bil, och det visade sig att vi hade också. Jag menar, Kirkwood vann ju till exempel racet, så det visade ju att bilen var ändå ganska vass. Bara passa på att fråga, det är ett hyfsat stall som Felix kommer till då, alltså utan att säga för mycket, men det är ett bra stall han kommer till, Felix, nästa år, du som har kört där. Ja, absolut. Och jag skulle säga speciellt, vi har ju pratat lite om det också, men speciellt om de två teamägarna som äger och driver teamet där. De är extremt snälla till att börja med. Jag menar, de är ju teamchefer, så de kan ju vara lite tuffa, men de är väldigt mänskliga på det sättet att man kan ha en bra konversation med dem, och de förstår, och de har ganska bra bild om vart de vill ta teamet inom ett par år, tror jag. Så jag tror Felix kommer passa in perfekt där, om jag ska vara ärlig. Men vad fick du? Nu slutar ju loppet lite olyckligt, men jag tycker vi skiter i det. På något, det var inget fel alls, men sluta i väggen där. Vad kände du då? Liksom, kände du att det har skitit sig, eller kände du bara jag gjorde det här så jävla bra? Liksom, nej. Där och då så trodde jag att nu, jag har sumpat det. Det är som du säger, ofta så får man bara en chans att spela i A-laget om man har tur. Och det här var min chans, tänkte jag. Och jag har kastat bort det totalt. Så jag var ju helt förstörd. Och kom tillbaka till teamet sen. Men de var väldigt snabba. Först och främst, alltså, som sagt, de var ju besvikna att jag hade kraschat. Men sen så var de ganska snabba med liksom, att du har gjort ett sånt bra jobb. Det är liksom, egentligen, jag förstår, bryter ihop, var ledsen, men gå vidare. Och sen så hade jag ett möte då med Mike och Jim, som de två teamägarna. Och då sa de att vi vill att du kör Indianapolis också. Så då tänkte jag, okej, fan, då kan jag inte ha gjort ett så dåligt jobb, trots att jag liksom smällde. Så, ja. Det är väl kanske ingen så med vårat lilla forum. Vi har alltid en race-tråd när det är Indycar eller något, med massor med kommentarer och så. Det var fan ingen som höll den där murkänningen. Tvärtom, direkt när jag satt i muren så bara, men det var ett jävligt bra race, va, alla. Så, eller hur, eller vad säger ni, Ridderstolpe och Knös? Det var liksom ingen, man brydde sig inte om det på något vis. Nej, det var det ju inte. Det var ju, men som jag sa förut, liksom, NBC-kommentatorerna var ju också. De var ju på en annan planet långt tidigare. Liksom, så att de såg ju vilket race det var som du körde. Och de är initierade, de vet ju precis vad de pratar om. Så att det var ingen som tyckte det här var skit. Man fattade liksom, okej, han har inte kört på vansinnigt länge. Han är van vid kortare race. Det här är tufft, stentufft. Och liksom ingen vatten, ingen airflow. Allt det här liksom byggdes på. Så de byggde ju caset ganska tydligt att, kom igen, grabben gjorde fan med bättre än vad man kan förvänta sig. Skärper ni som klagar.
gör det bättre själva. Eller? Så att det där var ingen som såg att säga, ja, fan, klantigt. Det var inget sånt snack överhuvudtaget. Ja, jäkla bra debut och så får du ett lopp till. Men jag tänker, ska inte hålla kvar dig för länge, klockan går. Sen har vi det här roliga, vi börjar ju få signaler här på Forsa-podden ganska tidigt. Men vi vågar inte gå ut med att det var någonting på gång med Ganassi. Och det var ju lite en sån här grej, nu får du ursäkta, att skulle man gå ut med det, ingen skulle tro på en när vi fick höra. För det, ja, men alltså, inte att du är dålig, men det är ungefär som att... Ja, få chansen direkt i en Red Bull och sånt. Men hur märkte du efter dina två debutlopp här, hur hett blev det för dig och hur mycket hade du att välja att vraka? Och framförallt, hur jävla kall måste du inte ha varit för att inte skriva på första bästa liksom, som jag kan tänka mig serverades? Ta oss igenom det lite. Ja, det var ju nästa pass som man fick gå igenom. Och kan säga, som sagt, jag mådde ju inte jättebra just efter Nashville-kraschen där. Jag trodde att jag hade sumpat det i en liten tag. Och sen så fick jag reda på att jag skulle köra nästa race. Och jag kan säga, jag åkte hem samma kväll, körde jag från Nashville till Indianapolis, eller min vän som körde. Och min telefon har nog aldrig ringt så mycket som den gjorde den eftermiddagen kvällen. Och av folk som jag har ringt i flera års tid, äntligen började ringa mig. Så det, du det bara klickar om du bara klick. Va? Ja, nej, det gjorde jag inte. Men det var rätt intressant och det var faktiskt skitkul. Just den känslan att som sagt teamen började fråga vad mina planer var, om jag hade liksom någonting signat och att de ville sätta sig ner och prata inför framtiden. Så helt plötsligt gick jag från att inte ha någonting till att sitta med alternativ. Och som sagt, som det visade sig, inga dåliga alternativ heller. Samtidigt som jag sa till mig själv att jag skulle köra Indianapolis. Och jag vet också i den här branschen att du är bara så bra som ditt sista race. Mm. Så gick vi in och gjorde dåligt ifrån oss på Indianapolis. Då hade nog många av de alternativen kanske dragit sig tillbaka. För jag visste att ingenting skulle signas före det. Så då sa jag faktiskt till min manager. Jag sa att nu har jag de här alternativen. Ta över all kontakt. Jag vill inte höra ett ord om liksom, förhandlingar eller vad som ligger på bordet. Låt mig fokusera på Indianapolis-racet och så pratar vi efter det. Mm. Så jag gick in då till Indianapolis och visste att jag måste fortfarande prestera. Och viktigast av allt var att jag måste ta målflagg. Mm. Jag smällde i Nashville. Jag vet att nu måste jag visa att jag kan dra ett stabilt race. Och jag slutade 12. Det var ju liksom bästa resultatet som teamet har haft för den där bilen på hela året. Så... Det var ju ett jättebra race. Var faktiskt jättenöjd med det. Och sen som sagt, det var ju på lördagskvällen. Eller på lördagen. Och så på lördagskvällen så ringde min manager. Han bara, du har några beslut här som du måste ta nu innan närmsta timmarna. Så fort alltså? Jajamän, det var egentligen så fort som det behövdes. Så vi satt ner och kollade igenom och ställde egentligen liksom alla liksom för- och nackdelar, men så fort jag hörde att, liksom, att det fanns ett intresse, eller jag visste att det fanns intresse från Ganassi, men att de hade liksom lagt ett erbjudande, så sa jag vet vart jag vill. Eller hur? Vad tror du Chip såg hos dig då, liksom, om du får gissa? Ja, det här är kul. Vi har ju pratat om det nu i efterhand, så att säga, för jag vet ju från mitt perspektiv, så jag har ju frågat hur det var från deras sida. Och även prata lite med Marcus om det här. För det var ju... Jag hade ju på ett sätt väldigt mycket tur. Att de inhoppen jag gjorde var vid den här tidpunkten. Där allting annat verkade också falla samman. Mm. För det är, jag tror det är de här stunderna som sagt. Han och Ganassi började förhandla. Och han och Andretti började förhandla. Mm. Så jag tror att Ganassi började se att han kanske tittar någon annanstans. Och de behövde en liten backup. Och jag vet att jag pratade med Mike Hull om det här. Och det var verkligen i... Efter Nashville, under Indianapolis. För jag och Mike Hull har pratat i många, många år. Men jag hade faktiskt aldrig ens pratat eller träffat Chip. Ens innan, eller ja, tills jag signade. Men jag pratade med Mike och han sa att Chip hade liksom pekat på mig. Och bara, ah, men den där killen, your boy. How about him? Och Mike bara, ah, jag kan kolla typ. Och då liksom började konversationerna prata om en möjlighet. Så som sagt, det är verkligen att... Du måste vara på plats och prestera där och då. Och sen ha tur med timing. Men du blev aldrig satt inför det att det låg någonting på bordet och du är skitsugen och säkra upp 2024 som du frös och var lite kall för att vänta på ett bättre. Utan
allt gick jo, hand i hand. Jo, absolut. Men det var vi, vår plan var att, som sagt, vi, alla team som hörde av sig var intresserade. Vi sa till dem att här, ni får till, om det var söndag eller måndag på er, att liksom ge oss konkreta erbjudanden. För sen kommer vi ta ett beslut. Så, och som sagt, jag skärmade ju av mig lite från det där under veckans gång. Så jag såg ju aldrig liksom det första kontraktet, utan jag satt då liksom med flera stycken framför mig och så tittade vi på dem och jämförde, och så tog vi ett beslut. Hur många var det? Jag tror att det var typ 3-4 olika team som vi hade kontrakt från. Så som sagt, gå, och det var ju det som också var helt otroligt. Jag menar, spola tillbaka en vecka, så hade jag ingenting på bordet. Jag visste inte ens att jag skulle köra liksom nästa race, till att sitta med, som sagt, flera erbjudanden på bordet, vara vettig Ganassi. Så det var fortfarande de sjukaste veckorna, dagarna i hela mitt liv. Ja, jag förstår. Ja, shit. Vilken grej. Det är fan gåshud. Med tanke på, ja men alltså, det du drar för oss och halva liksom vinstsumman och allting. Så det finns ju rättvisa någonstans på något vis. Men jag tänker, vad de sagt nu inför 2024? Vad säger Chip? Vad har han för förväntningar på det? Vad ska du göra? Ja, vi var ju suttit nu och pratat lite om det här. Och det var ju rätt skönt. Han sa, förväntningarna ligger inte på att du ska hoppa in och slå Scott Dixon och Alex Palou ditt första år. Det är inte där liksom ribban ligger. Och som sagt, det här är ju första av ett flerårskontrakt, så de säger det också, att du kommer gå in här nu första året, lära dig, försöka dra nytta av att vara teamkamrater med Scott Dixon och Alex Palou speciellt. Men samtidigt, jag menar, det är ju Chip Ganassi Racing. Förväntningen är att du ska gå in och vinna race, ta pallplatser och prestera. Det kommer du ju inte undan med. Men jag tycker att det väver sig in ganska bra med hur jag är, för att jag är här för att vinna och prestera. Som sagt, jag tror att det kommer bli ett ganska bra år. Hittills har det varit ganska intensivt och mycket att lära sig, kan jag säga, hos det här teamet. Vad är största utmaningen, eller att lära dig och sätta dig in i liksom, som du behöver? Ja, det är så mycket nytt, och speciellt ja, men med Scott som har varit i det här teamet i 20 år, över 20 år. Han kan ju verkligen allting och är ju som en familj i det här. Så det är så naturligt för honom, och det är ju liksom det som man försöker sträva efter, så att det inte tar energi att försöka lära sig nya grejer, utan du vet hur allting funkar och kan bara fokusera på själva körningen och den delen av det du ska kunna fokusera på. Så det är det man försöker spendera tid med nu, och försöka lära sig hur alla funkar, för det är fortfarande en människosport, tänkte jag säga. Du jobbar ju med så många personer, och försöka få de samarbeten och klicka hur, vad min ingenjör har för feedback och vad jag behöver. Och det där funderade jag faktiskt på, så bara för vi vet ju att Marcus jobbade jättehårt med sitt team runt hans bil och sånt där. Så det tog ju ganska lång tid innan han fick teamet dit han behövde, dit han ville att det här, så här vill jag att det ska funka. Hur är det för dig? Liksom, det måste vara jättestor skillnad från Indy Lights till IndyCar. Det måste vara liksom en herrans massa mer människor som du måste lära känna. Och lära känna ganska intimt, för att ni är ju ett lag här, och ni måste verkligen så här, för de måste förstå vad du tänker när du tänker det, för att kunna liksom vara ett steg före på något sätt. Hur får man ihop det här teamet, och vad gör ni för att liksom ni måste ju så här, gå ut och dricka bärs är väl kanske en enkel sak, men liksom, hur jobbar ni, hur jobbar du med teamet för att få att de gör saker för dig, åt dig, så att det blir det bästa du kan prestera liksom? Ja, det är ju en jätteviktig del liksom, i det. Och det som du säger, vi är ju ett stort team. Det kommer ju vara 5 bilar nu. Men du har ju ditt lilla team som du jobbar med dina ingenjörer och dina mekaniker. Och det är ju de som du vill... Ja, men i grunderna så tror jag att det är bara simpel psykologi. Att du vill ju vara vän med dem, för att det kommer göra att de jobbar lite hårdare. Och i dagsläget så vet jag inte riktigt hur mitt fulla team kommer se ut omkring mig. Men jag vet att jag faktiskt kommer jobba med samma ingenjör som Marcus jobbade med Brad Goldberg. Som sagt, och det är egentligen det enda som jag kanske vet nu. Så vi har ju spenderat väldigt mycket tid tillsammans, och han går ju egentligen, eller jag går ju som en liten skola hos honom och hos teamet. Så jag är ju där ett par dagar i veckan och
och lär mig hur saker och ting fungerar. Och de lär mig saker och ting verkligen från grunden. Till exempel typ hur dämpade och hur bilen fungerar. Och vad de behöver för feedback för att kunna liksom hjälpa mig. Så det är verkligen grundligt och det är mycket nytt. Det känns verkligen som att jag är tillbaka i skolbänken på många sätt och vis, kan jag säga. Ja, men det var ju, jag måste vara Marcus, kommer du köra bil nummer 8? Är det klart eller? Just bil nummer 8 vet jag faktiskt inte. Jag gissar det. Det är vad alla tror och tänker, men vi har inte hört någonting formellt liksom, att det här är bil du kommer sitta i. Nej, men jag tänkte på hans utveckling i Ganassi och så. Nu vann han ju mycket lopp sista 2 åren, men det som jag är mest imponerad av, det var ju trögt i början. Det var dåliga depåstopp på hans bil första året och sånt, men han, det jag tyckte han gjorde så jävla bra, det var han gnällde aldrig, alltså inte i tv eller någonting, och liksom han, jag tror han stod bakom mycket och får den där, allt runt den där bilen att funka. Så det är bara att ta vidare. Men jag tänkte bil nummer 8, du vet inte vad den kommer att ha för färger heller. För det är vi jävligt nyfikna på. Ja, det kan jag säga. Det är jag också. Men tyvärr inte. jag lyssnar ju på lika mycket rykten som ni gör, kan jag tänka mig. Men jag har inte hört någonting formellt vad jag kommer köra. Och det är nyfiken. Men å andra sidan så känner jag så här att det spelar ingen roll. Vad som kommer vara på min bil, det får vara. Jag vet att det kommer sitta i en Chip Ganassi racingbil och det är allt som betyder något för mig. Sen är det, så IndyCar är ju också så här, man där stripar du om bilen på en eftermiddag så ser den antingen grön ena dagen och blå andra, så vad fan. Det är vi som tittar på har ju till helsik att hänga med liksom, när de stripar om dem. Det, jag vet inte. Tänk på oss, vi måste ju alltid tacka sponsorn med Det hur? Om det ändrar sig liksom, mitt i det. Jag kan vara lite förvirrad. Ja, men har du övat in det, alltid nämna Honda och Firestone och det är de jäkligt skickliga på, alltid på. Det är viktigt också, kan jag säga. Ja, jo, jag förstår det. Du är ett eller två chassi, nu kommer det upplägget vara för dig? Kommer du ha en ovalbil och en, eller bara en bil? Nej, alltså det, eftersom vi kommer ha 5 bilar nu så kommer... Vi pratade om det här om veckan när jag frågade. Så det kommer vara att alla kommer dela på spare chassi. Så det kommer inte riktigt finnas road course och oval chassi på så sätt. Utan alla kommer... Ja, det kommer ha extra chassi liksom som är backup. Som kommer liksom finnas redo. Så ett och halvt, I guess. Ja. Ingen kommer ha liksom 2 rent, inte ens Dixon och Palou, menar du det? Nej, så jag tror att det kommer finnas 3 eller 4 spärrbilar. Och alla de kommer ju liksom preppas som ett Indy 500-chassi. Men finnas med som en backup. Och som sagt, jag tror den enda som är garanterad är Scott Dixon. Då skulle jag väl gissa att Palou skulle få en. Och sen vet jag inte mer än 1 eller 2 andra. Om det. Jag tror att som sagt de kommer finnas som spare, som backup. Ja, just det. Ja, Palou. Ja, får se. Ja, det är också en grej. Du får ju låna ut lite pengar till honom kanske. Han lär väl få ett ganska fett inbetalningskort från SAC här var det lider. Nej, man ska inte skämta om det där. Du, jag tänker du som bor i USA och är närmare IndyCar än vad vi har. Vi snackade om det i förra poddavsnittet. Det är jäkligt tyst om den där stämningen. Är det lika i depån så att säga? Ja, alltså det snackas ju lite grann om det, men det är ju inga seriösa diskussioner om vad som kommer hända. Och det, jag vet inte, det var en otroligt dum sitt som man hamnade i, helt ärligt. Och det är nästan lite roligt, för typ så här, vi i teamet, vi går ju runt och skämtar om det där ibland också. Nej, gör det? Bara, nej, men fan, ja, det kanske man inte ska skämta om. Fast det måste man göra också, men det, nej. Ja, exakt. Det är ju lite dumt typ, så att alla vet om det, men man säger inte riktigt någonting om det. Så bara... Nej, han har satt sig en liten bökesits, hans management. Vi får ju se vad det blir med det. Men samtidigt, Zach, han var ju lite som Monisha i Sauber var där under ett tag. Han signade ju allt som liksom kom framför näsan på han. Så. Det verkar vara ett stall ur balans lite med Clarence IndyCar. Du behöver inte kommentera det. Man får känslan utifrån. De tappar lite nyckelpersoner. Det verkar inte vara någon riktig ordning där. Så det ska bli jäkligt spännande att se vad de tycker. De har underpresterat faktiskt de senaste 2 åren. Med tanke på vad de vill vara för något. Ja, och det... Jag tyckte att de gjorde ett väldigt bra jobb när de tog över samarbetet där med Schmidt-Petersen. Och...
första året där kanske speciellt, så tyckte jag att de gjorde ett bra jobb, för att det kom in en massa pengar där och det omstrukturerades, och då trodde man att teamet skulle ta det här nästa steget och börja utmana tillsammans med Penske och Ganassi om just mästerskap. Men det känns som att de tog aldrig riktigt det här klivet de senaste åren, utan de stannade där. Jag skulle då säga att tillsammans med Andretti så kan de vara med och vinna race, men att vara med och utmana mästerskap har de inte riktigt strukturen för att göra det än. Men utifrån sitt och titta, de får liksom inte ihop helheten hela vägen, varken Andretti eller McLaren, så det ska bli spännande. Och återigen, det är en enhetsklass med liksom, ja, klass slår lägre klass, alltså det ser man ju, det är ju Penske och Ganassi hela tiden. Nu hade väl Penske inte ett jättebra år väl, året som var, men ja, det var inte helt pissilla kan man väl säga. Och slutade ändå trea, bästa icke-Ganassi-förare. Ja, jo, precis. Jag tror inte de är helt nöjda på julfesten, på deras julfest, eller? Ja. Nej, det tror jag inte. Men å andra sidan, de vann ju Indy 500, så det, de har ju det ändå. Ja, så fick de ju cupsegern i NASCAR också, så. Exakt, med Blaney där. Precis. Blaney, såg du det loppet? Såg nej, du det loppet? Jag gjorde faktiskt inte det. Nej, jag gjorde inte. Du gjorde det antar jag. Det gjorde jag. Jag satt slaviskt. Varenda helg så är det slavisk nu. Ja, men jag gör ett försök i alla fall. Det är jobbigt vissa dagar, men man måste se, man måste hänga med vad som händer där borta på andra sidan pölen. Vilken är störst? Är det NASCAR eller IndyCar? Vad är störst nu liksom? NASCAR är mycket större fortfarande. Eller mycket större, men det är TV och sponsorer och allt liksom. Är det något är långt efter då? Vet du? Vad sa du? Är du långt efter? Vet du det? Ja, vi är fortfarande en liten del efter. Dock så ser de nu att NASCAR, deras typ till exempel TV-ratings, de har ju börjat gått ner, medan att IndyCar har fortfarande liksom, det nådde egentligen en liten dipp, så vi har ju börjat öka nu igen. Så vi får se om de här graferna kanske möts här, om inte NASCAR lyckas vända det. För jag vet att de kämpade ju med det, till exempel med den här, ja men deras championship shootout stages och playoff delen var ju en ja, exakt vad fan det nu heter. Det är ju en del att försöka, som sagt, locka. De försökte ju dra den här med en typ NFL-playoffs och hela den delen för att locka till lite nya fans, men jag tror inte riktigt att det funkar. Nej, men IndyCar, det är sen framförallt, jag följde ju IndyCar, du var ju inte född då, jäkligt mycket på 90-talet. När IndyCar var jävligt, alltså jag kan sitta och göra det någon gång om du har lite tid över, kolla gamla race från när Montoya och de här, alltså det är ganska rått då, det är häftigt, men jag tycker ju IndyCar är roligare att följa nu än Formel 1, men sen så är det som är dåligt med IndyCar är jävligt dåligt, och det som är bra är jävligt bra, framförallt tv-produktionerna är ju, ja, nej, funkar inte alls bra. Den är magisk. Tidtagning och sånt. Men det som jag gillar absolut bäst, det är ju banorna ni får köra på. Det är alltså riktiga racerbanor. Jag vet inte, hur känner du som förare? Ja, jag håller med. Jag håller definitivt med. Speciellt, jag hade ju sista året som jag spenderade i Europa, körde ju på typ alla F1-banor som fanns i Europa. Och de är häftiga på sitt sätt, men de här är ju, som du säger, roa, riktiga racingbanor, väldigt old school, där du behöver betala ett högt pris för misstag, vilket är kul. Plus att jag älskar egentligen alla stadsbanor som jag har här, för de är roa. Typ Detroit, som ni säkert såg, det är många som inte tyckte om det. Jag tyckte att den var skithäftig att titta på. För att det får du inte ont i ryggen? Ja, men jag körde ju aldrig banan, men jag var ju där och tittade. Som sagt, jag menar, det är någonting med att den bara är så rå. Du har stora liksom, hopp och gupp i banan. Och jag tycker det är häftigt. Samma sak med Nashville. Som sagt, det var en av mina favoritbanor som jag hade från tidigare år. Vad tror du den nya sträckningen då? De ska ju byta gator. Ja, men jag tror att det kommer bli coolt. Jag menar, herregud, vi kommer ju köra på Broadway i Nashville. Bättre än det går inte upp på, tänkte jag säga. Nej, men jag tror att det kommer bli kul. Speciellt med att få avslutningen i Nashville. Jag menar, det är en häftig stad redan till att börja med. Så att få avslutningen där kommer bli cool. Och ni börjar i St. Pete igen, eller? Jajamän, jag tror att det är 9-10 mars. Ja, men då vill vi se som när Felix debuterar, att du första varven där, att du kör närkamp med Will Power.
Armbågarna ska ut, menar du? Ja, okay. Kommer du ihåg det racet, eller såg du det själv, hans första? Ja, det var häftigt. Då var man faktiskt lite engagerad i soffan för en gångs skull. Jag tänkte, har vi något annat? Är det någonting ni två funderar på? För det är mest jag som pratar. Jag känner mig... Ja, men alltså, vi har ju stoppat 5 kronor i dig, så då sitter vi ut och bara lyssnar. Nej, men jag har väl fått några frågor lite så här. Jag tycker det här är lite spännande, liksom, och en nyckelfaktor liksom, att få ihop teamet. Det tror jag liksom är riktigt. Och det ser man ju liksom, när man inte får ihop teamet, då ser man ju hur otroligt talangfulla förare får det tufft och jobbigt. Så det där tror jag är en stor nyckel. Och liksom, där har du säkert massa snack med Marcus. Så där. Han verkar ju vara extremt duktig på det. Så att det är bara dra nytta av det. Ja. Vi har ju fått in en massa frågor från lyssnare. Jag har valt ut 2 stycken. Är det okej, Linus? Mm. Ja, jag vet inte, det här är säkert den här du vet vem det är, eller du kommer stifta bekantskap med, Kian Andersson. Han undrar om det har gått upp för dig att du är sittande i en Ganassi vid säsongens slut kan vara poängbäst i svensk. Ja, med all respekt så är fokuset inte på att vara bästa svensk, utan det är att slå alla andra. Bra, tack. Det är samma sak med, jag har fått lite frågor om den här Rookie of the Year-mästerskapet, men helt ärligt, det är inte där fokuset ligger för min del, utan fokuset är att försöka vinna race och vara på pallen så mycket man bara kan. Sen, och gör man det så brukar det oftast bli bra mästerskapsmässigt också. Andra frågan, när, var och hur kan vi köpa Linus merch? Ja, men det är faktiskt, än, ja. Nej, men det ska du tänka över. Ja, låt mig försöka fundera fram någonting här, i alla fall så det ska finnas på plats inför St. Pete-racet. Det hade ju varit väldigt, väldigt kul att få kanske få se några på plats med Lundqvist-tröjor. Har du något på gång? Nej, jag vet ju att Galaxy har ju involverat några andra liksom merch-delar med sina förare, så jag ska prata med dem och se om man inte kan någonting. Annars har du West Coast Motorsport i Sverige, Pontus där, han är jäkligt duktig på Indycar merch och sånt. Många som köper därifrån, så ja, du får säga hej till Pontus där och eller på något vis. Nej, men det är många som frågar efter det, för det själv skulle jag vilja ha en Linus-keps eller något sånt. Ja, Felix byter ju team hela tiden, så det går ju inte. Många kapsar där nu. Ja, Anders som inte är med idag, som en del av podden, han har väl alla Marcus-grejer. Han är helt rödvit liksom. Det är hans frukost, det är choklad. Men du, Knös, du skulle vilja ha en. Du säger det, Knös, han reser ju runt med F1 och är funktionär ibland. Det skulle vara fint om du står på Sandfort nästa gång och har en Linus-keps. Absolut, jag måste ju visa upp vår nation vad vi kan producera, så helt klart. Har du någon schysst smeknamn? Som Iceman och som Dixon är liksom. Är du Blue Fun eller Viking eller? Oj. Nej, det enda smeknamnet som jag faktiskt har hört som har fastnat lite, det är Swedish Fish. Det är ju godismärket ju. Det skulle kunna ha på bilen. Ja, ironiskt nog så mitt första år när jag tävlade här i Formel 3 i FR Americas, då teamet tyckte att det var skitkul, så de skrev ner massa typ svenska grejer, så jag hade ju typ så här klisterlappar in i cockpit där det stod typ Spotify, Ikea, ABBA, alla de här grejerna som de liksom såg som svenska. Och sen så klistrade de en sån här liten så här Swedish Fish-godispåse som jag hade inne i bilen liksom när jag tävlade. Så där kommer liksom det ifrån. Vad har Dixon för smeknamn i teamet? För vi kallar han Crocodile Dundee här, det kan du hälsa. han är ju Iceman. Iceman, ja. Han är ju The Iceman. Jajamän, det är han. Det är sällan vi tilltalar varandra med smeknamn, utan det oftast. Nej, Scott tror jag inte man... Ja, det honom är Mr. Dixon. Nej, men du har nog mycket att suga in från honom om han är snäll och vänlig och så. För det är en jävla... honom är också sån här man imponeras av. Man tycker som den här säsongen som var, det har gått segt för Dixon. Nej, men han är tvåa där liksom.
Nej, helt otrolig. Och Palou också som då i samma stall, vilken säsong. Måste bara fråga, vad var det som stämde så för Palou den här säsongen? Liksom? Vad var det han fick till? Jag tror att det var flera saker. Först och främst, jag vet inte om ni har sett statistik, men både Palou och Dixon, de körde varje varv förutom ett under hela säsongen. Och det var när de blev varvade på Iowa av Newgarden första racet. Utöver det så ingen av dem hade en enda DNF. Nej. De hade knappt någon utanför topp 10. Nej. Så först då liksom, de hade jämnheten. Mm. Och sen så skillnaden mellan Dixon och Palou, det var att Palou lyckades vinna 5 race och Dixon vann 2. Eller vad han vann, 2 eller 3. Som sagt, det är just att när dagarna liksom, när du har en möjlighet att vinna, se till att göra det. Men sen dagarna när du inte har det, se till att vara 5, 4, 6, 3, vad du nu än kan. Det är det som egentligen gjorde skillnaden mot alla andra. Sen innan, liksom, inom teamet så var det att Palou var bara lite snabbare på vissa helger. Ja. Och vi vet att liksom, en halv tia eller en tia, det gör skillnaden mellan att starta 7 eller 2. Ja. Och det är oftast skillnaden i ett race om du kanske vinner eller blir 5. Och som sagt, har du tillräckligt många sådana helger, då byggs det upp till 100 poäng eller vad fan man nu vann med. Ja, nej fan, det ska bli spännande. Och samtidigt tycker jag, du som rookie, man kan inte få bättre måttstock än att åka. Ja, men alltså, här får vi ju svar på liksom, är du 2/10 efter så vet du, ja, men han är det mot dem som är bäst liksom. Till skillnad om du skulle kört mot den jävla Magnussen. Nej men skit, nej men så det, jag tycker det är en bra måttstock att få. Så, och jag vet, du är tuff, du kommer klå dem. Ja, det är som du säger, men ribban är, den är satt väldigt högt. Men samtidigt, jag hade inte velat haft det på något annat sätt. Jag menar, man vill ju mäta sig mot de bästa. Samtidigt så vet jag att som en rookie, att kunna komma in och lära sig av Dixon och Palou, jag hade inte kunnat drömt om ett bättre tillfälle. Så som sagt, det är verkligen en drömstyrning som jag har landat i. Och som sagt, från att ha gått, att inte ha någonting till det här på några veckor. Det är sjukt. Så jag försöker bara göra allting jag kan och försöka njuta lite grann, men samtidigt förbereda mig så gott jag bara kan. Mm. Har ni något mer, gubbar? Nu har vi tagit en timme av hans tid. Vad ska du göra nu? Klockan är, vad är hon där i USA? Hon är 1:15. Jag ska börja rulla härifrån igen vid 14:00. Har ett möte faktiskt hos teamet som jag ska åka tillbaka till. Men Felix fyller år idag och köpt present till honom. nej, jag har inte köpt present till honom. Jag har sett att han är i Afrika nu, i Tanzania på safari där. Han ser ut att ha det rätt bra. Jaha, är han där? Ja. Mm, han är där. Vi trodde vi skulle få se honom på Mantorp i helgen, men då är han i Afrika istället då. Ja, det är samma. Ja, nej. Nej, det är ju, du vet, det är landskampen Sverige mot Norge. Han brukar ju faktiskt köra det, men jag tror han är lite hemlig med det i USA. Jag tror inte han berättar det. Det var ju något år han hade brutit handen också i säsongsavslutningen. Men det är ett så här skrotbilsrace på Mantorp, 6 timmar, så Sverige mot Norge. Och där har han kört förut, men då klarar vi oss utan honom. Men du, är sista frågan, vilka vinner SM-guld i hockey då den här säsongen? Okej, så här, vad håller ni på då? Jag bor ju i Leksand, så jag bara tänkte få med mig något sånt där. Jaha. Okay. Alltså som värmlänning, det är ju Färjestad. Nej, Frölunda. Djurgården, jag vet inte om jag ska vara helt ärlig, så följer jag inte riktigt hockeyn här. Så, jag lämnar blank. Bra, du lämnar blankt. Du lämnar blankt. Du, Linus, superkul att du tog dig tid igen. Vi ses om vad blir det, 180 avsnitt igen då. Nej, men vi snackar med dig efter varje mästerskapsvinst. Så du får 2-3 år här nu och så blir du in kvar, så kör vi det. 2-3 år, då hörs vi om ett år här då. Ja, men det är bra. Och ett stort lycka till. Och du ska veta, vi är 5000 aktiva medlemmar här som håller jättemycket på dig. Du har det stödet härifrån. Och det är fan mer folk som engagerar än vad ni tror när ni kör där borta. Det är jag helt säker på att ni inte vet hur engagemanget är. Stort jäkla lycka till. Du är grym. Kör kalsongen av alla.
Absolut. Jag ska försöka. Och stort trosorna, för är det tjejer? Och, ja, är det, det ryktas om att det kanske Tatiana ska komma in här nu nästa. Ridderstolpe har koll på alla damer som kör. Ja, men det, det snackas med Tatiana, så vi får se. Ja, du får köra underkläderna av henne också. Ja, jättetack för ni grabbar. Kul att snackas vid, och tack till alla er som lyssnar också. Så hörs vi framöver. Det gör vi. Det är bra. Tack hörni. Hej.